Här ska de inte köra om. Fan, flytta då, skitgubbe! Såna som dig borde ha skottpengar på, fan! Äh, pappa! Han slickar mitten! Äh, nu jävla! Då kör de på insidan! Såg du, Monica? Det är för fan inte konstigt att sådana där... Att det händer olyckor i trafiken, att sådana raggarsvin terroriserar trafiken! Fy fan, säger jag!